Alla glada. Idag så ska vi prata om den här otroligt viktiga boken. Darrar jag så darrar demokratin. Och med mig har jag en av författarna, Greta Svensson. Greta, välkommen. Tack. Hör du, vi har både gått i samma klass och konfirmerats jobb. Det har vi gjort. Jag såg ett jättegulligt konfirmationskort från 50 år tillbaka. Prata inte om det. Nej. Hör du, i arbetet med den här viktiga boken. Vad var det som förvånade dig och er mest angående när du pratade med de kvinnliga åklagarna? Mm. Dels var det att åklagare faktiskt i Sverige kan bli hotade inne i själva rättssalen. Det andra är att både de själva och deras arbetsgivare, även HR-chef och liknande, tycker att det är så det är, och det får man tugga i sig, och man behöver vara hårdhudad, och man måste tåla att bli kallad för hora. Och då blir det en normalisering som kan gå längre och längre och längre, och vi tror att det är väldigt farligt. En tredje grej är deras extremt höga arbetsbörda. Och att det är ett väldigt utsatt jobb. De inne i rättssalen representerar staten med eget namn. Det är inte någon presstalesperson som uttalar sig här, utan det är en namngiven åklagare. Och det är väldigt utsatt. Ofta är de ensamma på väldigt stora komplexa fall. Man får absolut inte bli sjuk eller vabba. Då får hela rättegången ställas in. Så det är ett jäkligt tufft yrke. Och 65% av alla åklagare är kvinnor. Ja. Och du har en annan fråga, Greta. Kommer du ta med dig boken så att folk kan köpa den här och kanske få den signerad? Absolut. Ja. Och du har ju med dig Sofia Gullbrandsson också, ja, som är åklagare. Och det är ni som kommer leda det här samtalet som är så otroligt viktigt. Ja. Blir det specialpris för deltagarna också? Alltid. Välkomna!